husses tjej där? Va? Är det husses tjej? Är det husses tjej där? Jo, är det husses tjej? Och vad duktiga. Jag var duktig. Jag var duktig. Kom, Petro. Jag var duktig. Ja. Oj. Oj, vad duktig. Jag var duktig. Jag var duktig. Oj, oj, vad. Oj, oj, vad duktig. Petro, dryga 1,5 år. Greta for med kon och kalven. Petro, tjuren kom på oss och Petro fick fast den. Och till slut så kunde jag smyga på. Oj, det var spännande måste jag säga.
jag ju reta med. Jo, jag ser svansen på Greta. Det går om det kokar. Han har ganska stor kalv. Där ser du Greta springer med bak. Jag måste säga att det är vit väst. Ja. Eftermiddag nu med solen ligger på så det är varmt. Nu kör vi.
god dagens. Idag är 10 september och det är på dagen. Det har varit en regnig natt och en regnig morgon, men nu tänkte jag testa fara ut och kolla om man kan ha tur och se någonting. Lite dåliga vindar, men ja, vi får se vad som händer. Bara ut och trampa. Det är ju höst och älgjakten är igång. Och så blir det här min första nu riktiga heldagars. Det har ju bara hunnit vara en vecka och man har inte riktigt haft tid. Så vi får se vad som händer och fött. Precis när vi har gått så långt i medvind och ska vända.
Det är så här det kan gå. Efter våran rast och det så började jag och Greta gå. Tog inte så länge så såg jag att hon hade någonting på spår och få bängel och sen började skälla. Uppe på en liten kam. På en utlöpa berg. Och det fick stå där kanske i 5-10 minuter själv då. Och sen började röra på sig och gjorde sådana här ryckningar. Och stanna. Och så var det på väg som att det var, skulle börja vända åt mittholmen. Nej. Då vek det. Så nu har de stuckit. Någon 1,6 kilometer bort och själv. Greta! Kom Greta! Kom här! Kom! Kom! Kom gumman! Kom. Så ja. Ja, älgjakt i Lappland. Så kan det gå. Du håller ryggen, man säger bara en blå jacka. Ja. Jag kan ta vår skog. Ja, ta vår skog. Vänta, jag ska ha platsen här så ska vi göra vårt tag. Jättebra. Nej, alltså, du ska inte sätta något. Du ska ta med mossa bara. Jag har förstört en hel jävla älg. Ja.
Jag skalsköt en stor jävla älg. Sköt dem i magen. Så ska vi ta bort. Så att lätt vi var i bäcken. Och det där köttet gick inte att äta. Nej. Hej, tja. Det går inte att rädda med de här små. Det är så lätt att hålla på. Rätt så. Jo, bara ta av. Vilken tjej. Ja, vilken tjej. Ja, vilken tjej. Ja. Helt sjukt där. Så att jag bössan en bit bort. Han ställt den mot det trädet här 20 meter bort. Helt sjukt. Helt jävla sjukt. Har man lite flyt kanske? Jag vet inte.
Jag skjuter igenom hjärtat. Ja. Andra skottet. Ja. Det var intressant att säga det första varst det var. Det var lite snett framifrån. Mm. Det här ser jag jävla bra. Säcken. Ska jag ta komma en säck åt det? Jo. Ja. Jo, säck skulle det bli. Gå. Kolla. Ja, vad ska man säga? Jag tror att jag är med det här. Jag skjuter den här. Udda 16 taggar. Jag har fått skjuta en 22 taggar. En kalv här i Leipojärvi. Jag har kvar en kalv på licensen, men det känns som att vi kanske avslutar jakten här. Vi får se. Det börjar bli snö och kallt och allt annat. Jag måste säga att det har varit en riktigt rolig höst. Kul att få jaga där vart man själv bor i områden. Lite smått för hundarna, men vi har haft lite tur ibland. Ja, det är inte så mycket annat. Förhoppningsvis syns nästa år. Så är det jäkla skönt att äntligen vara i älskogen. Vare sig det blir eller inte blir någonting, men det hade varit kul att få höra några hönskall i alla fall. Vi får se vad som händer sen. Det är andra älgjaktsdagen. Det var ju så jäkla varmt igår, men jag släppte ju både Petro och Greta och gick ganska långt, men varmt, lika med dåligt sök på hundarna. Och hade då inga älg i alla fall, det var någonting då var med, jag tvivlade på att det var älg. Jag var ute idag på eftermiddagen i alla fall. Jag ska sitta på pass, bön där i laget ska komma sin hund genom liten mark, så får vi se om det sprättar ut någonting.
tror jag gick 14,3 kilometer. Jag är inte värre, men så var det lite trött idag. Det passar bra att steka lite mat och njuta. Ja, det är tungt. Han är helt slut. Men det är bara andra älgjaktar. Ja, precis. Spår finns det, men man har inte märkt på spår. Nej. Inga skitar och inga läger hit. Men jag tror björnen hade varit i berget. Mm. För hon nosade i risen och släppte ner svansen och det är ett tag där. Och jag såg det var nog inte älgspår, för när jag tittade så såg jag att det var nedtrampat. Men jag kan inte säga säkert, men det såg ut som så på hunden. Det kanske var det. Ja, där var det i kjolta. Det brukar vara jag också sett. Ja, ordnade precis. Det blev trött. Ja, då får vi ta kaffe. Och här går man ofta. Sen går man lite fel här också. Ja, det är så.
Jag var på väg ett tag dit och sen på ett. Ja, nu har jag gått där i någon timme av det. Ja, hon hittade ju någonting till slut. Men det drog iväg i medvind. Sådana faror, jag vet inte om den 4 kilometer bort. Så jag tänkte att det är lika bra att göra en liten eld och rasta här och vänta på henne. Det var blå himmel och solen och strålar här, så att det har varit jäkla varmt. Sett att hon också har flåsat lite grann. Så vi får väl se. Jag att jag har en trött hund när hon kommer tillbaka. Antons karela tik Della där, hon hittade också älg här för ett tag sedan. Eller på morgonen. Men det hoppade in i en sjö och simmade över. Två älgar var man hade sett. De är på den här sidan, vars jag är nu. Jag vet inte om det var dem eller om det var ett par andra. Det är svårt att säga. Men så är det. Vi har i alla fall eftermiddagen kvar. Så jag bara ta och vila ordentligt här. Ja, käka lite grann så får vi se. Fick precis meddelande. Att Torra har skjutit en tjur på pass. Så det var ju en rolig nyhet. Så det var ju en kanon första dag det här. Älgarna verkar, de har spring i ben. Jäklar också det verkar far. Greta var på väg tillbaka i alla fall och då verkar de få upp något nytt. Så verkar det vara en ny tur på gång. Jag måste vänta på henne här innan jag kan börja dra mig tillbaka till bilen och för att hjälpa. Torra och Bosse skulle också avsluta då från sitt pass och dra sig dit. Anton är där i närheten så han går dit. Ja, men det här var ju kanon. Det ska bli kul, sen ska vi intervjua skytten. Så får vi höra, eller vi får se. Vad det är för tjur? Cykelstyr eller kanske en stor skov? Man vet aldrig. Jaja, hur som haver så är det jäkligt roligt. Ja, nu ska jag fortsätta vänta på hundarna. Är du trött, tjejen? Har du varit och sprungit och letat älge? Va? Har du det? Har du sökt älge? Va? Oj. Ja, vad har du gjort egentligen? Va? Kan du inte kolla? Hör du? Ja, då har jag äntligen fått tillbaka fröken Greta
och trött är hon. Det vart några mil för henne i den här värmen. Ja, ja. Det bästa utav allt var ändå att Torro fick skjuta den. Det var en 12-pinnars han fick skjuta på passet där. Så att den var riktigt fin. Man hämtade den redan och gav grovstyckar den. Och nu ska jag bara rulla hemåt. Eller först ska jag promenera några kilometer till bilen. Gud vad roligt. Men så är det ibland. Det här livet som jägare i de stora lappländska skogarna. Ja, ja. Hösten är inte slut än. Nu har vi kommit fram här till Torron, ska vi gå och säga här och gratulera. Kolla på hans älg. Ibland får man till det. Ja, jäklar då, det var fin. Va? Jämna horn, men jävligt fin. Nej. Ja, fy fan. Hur gick det till? Kom det smygandes eller kom det springandes? Typ, man satt och pillade på telefonen och så kom den tassandes. Sen vad hette det? Jag gick den som bortåt och jag såg hur den stod där och vad hette det? Ja, så började jag locka på den. Då började den som gå uppåt i berget. Och så såg jag fan, den gick iväg och fan, ska jag förklara bort det här nu? Så kom den tillbaka när jag lockade ner och så vände den. Och så kom den klockrent ut typ 15 meter. Den kom så nära först. Mm. På 5 meter. Typ 5 meter. Ja, han sitter med telefon. Men jag satt ju, vad hette det, med bössan en bit bort. Ja. Men första dagen, vad hann du sitta? 2 timmar? Typ. Ja, fy fan. Ja, ja, men... Det var du som sköt. Jag har inte hört någonting. Ja. Nej, du sa det. Det kom som från bergen. Men det gick av en... Jag bara plinga där och kolla där. Jag skjuter en älg. Jaha. Se där. Här finns det. Ja, fy fan. Skönt. Ja, fick du många kilometer i ben. Ja. 12,4 tror jag. Det känns. Och Bosse, han har njutit där på passet, va? Ja, fy fan vad skönt. Lilla kåra. Men vad jag skulle säga, kom hunden tillbaks till dig nu? Ja, ja, den kom. Hon kom upp lite där nerifrån och sen kom hon upp. Ja, ja. Jag gick, jag fick gå en liten bit. Jag tänkte jag går och tar henne på en gång när hon kommer. Ja, ja. Ja, hon var lite trött. 4,2 mil hon. Ben. Hon har varit Ja, mellan blir det våran blocklinje och Avvakko. Det är nog 2 som småberg man säger där som inte har någon namn. Där har hon snurrat. Ingen aning. Så norrut från. Ja. Först bortåt en bit. De brukar fan aldrig. Ja, du sa ju mot vad heter berget? Ja, först var det dit. Det var ju med någon annan. Ja, det får ju ner. Vattavar och så ja, neråt där. Vattavar, ja. Sen kommer hon upp, sen kommer hon till kraftledningen och därefter får hon efter kraftledningen mot Avvakko. Och sen då var det någonting så kände hon så in. Sen tillbaka och där snörsar. Ja, fy fan. Ja, ja. Det var det.